För det säger jag, är aldrig liksom sen och sånt egentligen till möten, framförallt inte med kunder liksom. Så kommer man in där bara så här, ah, tjena. Och du vet, jag har inte förberett någonting heller. Jag var ju mentalt hyfsat förberedd, men du vet, jag har inte förberett någonting med visningsmaterial eller presentationsmaterial eller någonting. Så jag var riktigt så här. Oh, ja. Ja. Herregud, det gick. Jag satte ett frilägesmål och så sa han. Aj. Så att Lorraine slår mig. Aj. Ja. Oh. Oj. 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 Så att Lorraine. Jag tar backen. Oj. Oh. Oj, jävlar. Oj. Det är bra. Pange. Ja. Oh. Oj. Ja! Saint Laurent! Vilken jävla måltjuv! Vad fan? Jävla snabb att vara på den. Men vad fan? Det är ju jävla elitmål det där. Bara plocka ner den och gör processen kort. Bra, gå. Ja! Snyggt! Yes! Staffan! Så kul att han lever kvar liksom. Han är den enda som från klassen som var med i det här spelet liksom. Salu! Nej! Oh. Är någon av oss som har den förresten? Salut. Nej! Oj! Vad tittar den här då? Nej! Va? Det var ju inne! Ner och bakom. Oj! Jag puttar på! Aj! Oj. Nej men, oj, ja, igen, Stallora, vilken kille. Oj, gud, kalla. Kalla handen, oj. Där går jag. Oj, du är helt fri, shit, de missbedömde helt. Oj, vilken backhand, shit. Oj, med skreven. Stappar stitt. Äckel. Ja, ho, vad fint. Kaxigt bakom den killen. Och efter terroriseraren. Bra. Nej, så långt. Alltså jag har haft väldigt... Nej men, va? Nej men, va? Jag bara flyttade på den. Vad fan? Nej. Oj. Jo. Nej. Uff. Nej, så får jag en utvisning för den. Fy fan, jag står ju jättebra till. Usch. Men, vad är det för tackliga eller brister av? Satan. Jag står ju precis där man ska stå. Jag tror det var helt klart för att lyfta klubban. Fan. Usch. Vad är det, en datapartner? Ja, vad skönt. Var det en datapartner? Jag tror det. Jag tyckte inte jag såg någon... Men nummer ett? Nej, det var inte datapartner. Nej, det var det inte. Men nej, okej. Oj. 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 Nej! Fan! Ja... Den är väl hyfsat tydlig då. Baklänges. Jag tror inte jag har sett det förut.
Det var rätt roligt. Ja, värt det. Nej, han tar inte den här gången heller. Var det samma kille eller du med ett, eller? Ja. Trist på honom. Oj! Ja, du bara går. Du bara går. Du är med, du är med. Ja, jag vet inte. Nej! Fan, jag bara tog en och så var det fel. Oj. Du går själv. Ja. Oj, oj, oj. Råttan, råttan på repen. Bra. Du får den. Ja, men jag är jättelångsam. Men det spelar ingen roll, för jag gör så här. Nej, det kunde jag inte. Nej, just det, du är back, det glömmer jag. Ja, men jag kan inte ens passa som den här backen. Oj, men ja, det gick ändå. Jag gillar att jag klagade innan han skjutit, men han stod så jävla knäppt till. Han stod ju, han skulle liksom fått målvakten att röra på sig. Råttar igen, hur många har han? Ja. Ja, där tyckte jag väl inte att vi förtjänade ett mål, men... Nej, jag fattar inte. Hur släpper den målvakten in den? Ja. 8-0, det är rätt. Ja! Alltså, får du råttor? Nej. Nice. Alla får ett hattrick. Det är ju faktiskt, det vet jag inte om det har hänt för att alla tre har gjort ett hattrick. Nej, nej, det är... Och Laura, han står ju där också, är beredd på att göra mål om det ska vara så. Och ändå fint att han backar lite som så här. Ja, men ja, det är ju du, faktiskt... Nicky. Du behöver ju också ett hattrick. Det är råttdags. Aj, okej, nu. Nej! Oh! Lovå! Nej. Oj, vi måste hålla nollan. Så jag kan inte. Nej, men... Åh, snyggt! Oj, jävlar! Nej, men vad fan? Saunders styrde utanför den. Aldrig sett något liknande. Nej! Ah, va? Min klubba fastnade på något sätt. Vad fan är det för intercept? Alltså blir det mål? Nej, fy fan! Hur är det möjligt? Den intercepten vill jag se. Hur fan lyckas han ta den? Det kommer de inte visa såklart. Fusk jävlar. Nej, bort. Oh, det är bra. Nej, och så går den till mig. Ja, men vänta. Ja, de fällde mig. Men nu måste jag sätta den här. Nu den måste jag ha... Nej. Jag tycker att vi alltid hånar oss själva. Ja! Ja, snyggt. Skönt att äntligen sätta en straffjävel. Ja! Oj! Ja. Oj! Nice, du går själv, du går själv. Ja! Herregud! Oj! Såg du? Saunders hoppade över målvakten. Nice, gå själv, jag tar backen. Oj! Jag tog backen, men det är så här, jag blev så puktittad och så beundrad att precis så var jag längre ner än vad ni var.
Åh gud. Oj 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 där var. Oj. Ja. Oj. Saunders. Du själv. Nej! Åk ditt svin, åk! Nej! Den går in! Så. Ja, men. Oj! Nej, men. Nej, men vilken otur! Oj, vilket jävla mål. Bra. Ja, just det. Ja. Nej. Ah! Det står han och buggar ur. Va? Ja, han pausar för. Eller hoppar de ur? Ja, det kan vara att hoppa ur. Ja, det här var väldigt roligt. Det här var väldigt roligt. Ja, titta. Win bonus, yeah! Lätt ju. Ja, jag blev med det här. Stek, vänd. 350. Oj, det ser ut som att vi inte skulle ha teckning nu. Ja, men nu är vår hemmaplan ju. Welcome to Moose Country! Oj, oj, oj. Oof. Den här då? Fan. Jo, det går. Nej, va? Jag började ju fira! Ja. Va? Va? Och han kickar den. Oj, jättekonstig situation. Oj, han bara lobbar ut den. Oj, ja, nej. Oj. Fick panik. Nej, Saunders. Nej, men. Nej! Nej! Oj. Nu går på en hård tackling. Ja. Ja. Nej men. Gud, vad dåligt. Ja, Salomon! Just det, där ja. Du får spela så tyst liksom. Oj, här är POV från en trappa på en annan arena. Spännande. Ja! Ja! Ja. Jävlar, varför finns det cirkusmusik i det här spelet så många, alltså så här. Aj! Hur fan, jag bara ramlade ju sidledes, hur är det möjligt? Nej, fan. Oj, oj, oj. Nej, jag får inte igenom. Aj! Blir jag tacklad? Det var ju för fan jag som tacklade honom. Aj! Jag blev missa. Ja! Oj, oj, oj. Nej! Oh, nej! Nej, vilken tur. Nedrans norrbaggar. Och. Nej, men skjut! Nej, jävla! Nej! Nej! Jo, jo, jo! Nej, men! Nej, men Salomon! Nej, men! Ja! Oj!
Hej! Åh, jävlar! Nej! Jag ligger död. Nej, jag lever igen. Nej! Ja. Eller? Ja! Oj. Ja! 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 Det är så kräns. Okej, jag hade passknappen intryckt. Och ändå, för jag var såhär, fan! Och jag kunde inte släppa den liksom. Och så lyckas jag ändå på något sätt skjuta. Åh. Oh. Aj! Han är inte ens avsluta skrattet. Aj. Nej. Oj jävlar. Nej, men. Oj, ja! Yes! Ja, yes! Gå bara. Men hur kan han... Ja! Ja! Råttan! Råttan på repet. Nej, aj, jag var stängd i väg den. Aj! Får du ta den snabbt? Sanus, jumpa på mig. Jucka på mig. Okej. Knäppt. Kommer jag här? Nej. Ja, vem får den? Så. Nej. En liten knuff. Nej. Börjar skaka handen liksom. Nej, men. Jag undrar om han någonsin sa tjena. Nej. Jag tror ingenting med det. Det är liksom jätteöverlyftigt. Nej! Åh herregud vad lurar brallor av oss. Vad lurar brallor av oss. Han hade liksom lite Stockholms dialekt. Ja, han hade rätt mycket skulle jag ändå säga, fast det kom inte ut, och framförallt så, alltså ingenting stämmer egentligen. Men så här, han pratade inte så ljust. Ja. Han pratade inte så ljust. Han sa ingenting av det vi citerar. Vad laxar ni med? Vissa hört att han skulle säga det. Det är så många steg dit liksom. Men det var ju att han kunde låta så här lite så här svajigt Stockholms. Bara så här. Ja, det blir bra med det där. Ronny och Ragge. Ja, faktiskt. Nej. Vad fan. Det var Ronny och Ragge. Yeah, baby. Ja. Oj. Jag blir knuffad i min målgest. Ronny och Ragge. Oj, Ron, fan! Oh! Oj, jävlar i mig! Oj, jag är bland fansen! Vad konstigt. Kom igen, ni för fan som är färgfans! Så, det är så färgfans! Ljud Andersson har skott. Oh, vi försöker få dem att hålla i pucken hela vägen. Ja, exakt. Så vi undviker straff. Fan. Direkt. Fopsi. Finska Foppa Forsberg. Oj, vad fan hände? Oj. Va? Look out, a
Nej, vad fan hände? Ah! Ja! Sjunde målet. Det har varit... Allt bara studsade. Oj, vilket... Är det Ukraina vi möter, eller? Bra, gå bara. Ja! Ja! Det känns som att din lilla svacka har verkligen lossnat. Ja, det är jävlar. Va? Okej. Okay. Jaha, då, nej. Ja! Oj, oj, oj. Som en jävla kon. En kon blev målvakten. Ko heter det. Ko. Oj, vad du gråter på en sax. Det var så snyggt! Klantskaftet Cederström som var i farten. Nej! Oj! Jävlar vilken! Ja! Nej! Okej. Okay. Det måste... Men vad, jag tänkte det. Jag trodde först det inte var utvisning. Tänkte, vad i helvete? Okej. Stordog ju. Ja! Nej! Uff. Oj! Hockey star Aaron. Ja, vad snyggt! Nej! Jag brottas med målvakten! Oj! Nej, men fan! Det är bara att lägga in den! Satan! Säger jag. Jag var blåst. Okej. Nej, men... Och nej, här kommer Ukraina. Ja. Vilket jävla mål. Ah! Ja, de drar! De drar! Shit! Ja.